Sofia Olander, det var din första landskamp här mot Finland och det gick vinnande ur striden också. Hur var det att spela? Det var skitkul, nervöst till en början, men man kom in i det efter ett tag. Är det svårt att spela sån här landskamp jämfört med det du presterade i Rönnby? Alltså, det är klart det är alltid skillnad när man representerar Sverige, men det är ju bara innebandy egentligen, så det gäller att slappna av och tänka på det. Det här laget som du har varit med nu under lägret här under Finnkampen, berätta om stämningen i truppen. Ja, jag är ny så de flesta känner varandra till en början, men jag kom in bra i laget så det är jättekul. Jättesnälla tjejer. Känns det så här som en bra start för dig i U19-landslaget? Ja, jag hoppas det. Ännu en debutant i landslaget, Hanna Svensson. Berätta om din insats i matchen. Jag tycker det var riktigt bra. Det var riktigt roligt att spela och nu känns det som att en vinst i debuten, det kan inte bli bättre. Speciellt inte mot Finland. Var det svårt idag? Nej, det var lite tufft. Det kändes tuffare än igår. Finland hade läst mycket av det vi hade gjort. Så det kändes, det var lite tajtare, men det kunde vi förvänta oss också. Och din egen insats, du fick göra lite snygga räddningar i alla fall, berätta. Ja, det blev en del perioder där jag var tvungen att jobba lite extra, men det var kul. Och sen kom straffläggningen också, du tog 3 straffar, berätta. Ja, straffar är ett av mina favoritgrejer när det gäller innebandyn. Jag älskar straffar och jag bara ler när det sker. Känns det här som en bra start för dig i U19-landslaget? Ja, absolut. Det känns jättebra. Ellen Rasmussen, du gjorde din sista landskamp nu i U19-laget. Berätta om känslorna efteråt. Såklart, jag tycker det är jättetråkigt för det har varit en jätterolig tid. Jag hade velat spela här för alltid, så jag tycker det är jättetråkigt känslor. Jag vill inte bli gammal och bli vuxen, så jag hade gärna stannat kvar ett tag till. Men jag går ifrån här med positiva och känslor och mycket glädje. Vi vann ju nu och ja, en väldigt bra känsla. Ni är hela 14 spelare från det här laget i Finnkampen som nu gör sin sista landskamp. Berätta om den här resan med VM-guldet och vinsterna i Finnkampen nu. Det är jättespeciell känsla. VM-guldet var helt fantastiskt. Och nu här vinner vi Finnkampen. Vi förlorade förra året. Så det var kul att ta igen mot finnarna. Allting är så kul med U19-landslaget. Man träffar nya spelare och man har så jäkla kul tillsammans. Så, ja. Och för dig har det gått väldigt bra. Du har gjort 31 poäng i U19-landslaget, vilket placerar dig på 4:e plats totalt. Är det här en speciell känsla för dig att du har gjort så mycket poäng? Vad sa du? Att det är en speciell känsla att du har gjort så mycket poäng? Ja, det är klart det är kul, men det är inget jag har tänkt på. Liksom. Jag gör det jag är bra på, så får det gå hur det går. Det är klart det är kul. Hanna Garman, du gjorde din sista U19-landskamp idag här i Segern mot Finland. Berätta om din egen insats. Helt okej ändå. Låg tätt och nära och tufft. Vilket är en av mina styrkor. Sen kan det alltid bli bättre liksom, men jag är nöjd. Överhuvudtaget de här 2 segrarna mot Finland, vad betyder de för dig? Revansch såklart, vi förlorade ju mot dem mot EFT. Så det var skönt att få avsluta med 2 vinster. Och du fick ungefär efter halva match fick du gå in och spela med Elsa Frisk. Berätta hur det funkade. Jag tycker det funkar bra. Elsa är lätt att spela med. Hon snackar bra och sådär, så jag tycker det funkar bra. Överhuvudtaget, summera den här helgen. Hur har det varit med laget och runt omkring och så? Sammanhållningen i laget har varit jättebra. Och vi har haft jättekul. Så jag tycker det har varit jättebra, helt enkelt.